Kammaren har bifallit utskottets förslag till beslut. Skatteutskottets betänkande 2, tillfällig skattereduktion för arbetsinkomster för att hantera ökade arbetskostnader till följd av pandemin. Här har yrkats bifall dels till utskottets förslag till beslut, dels till reservationen av Erik Westrup med flera SDV. Bifalls utskottet, bifalls reservationen och Tony Haddou, Vänsterpartiet, begär votering. Fastställande av voteringsproposition. Röstar jag för bifall till skatteutskottets förslag i betänkande 2, röstar nej för bifall till reservationen av Erik Westrup med flera SDV. Godkänns voteringspropositionen? Svaret är ja. Klart för votering. Ja för utskottet, nej för reservationen. Är voteringen avslutad? Svaret är ja. Voteringen utfallit med 211 ja-röster, 78 nej-röster och 18 ledamöter har avstått. Jag finner kammaren har bifallit utskottets förslag.